Fettlösliga ämnen kan passera som till exempel steroider eller koldioxid eller syre. De kan passera genom cellmembranet. Passera bara genom fosfolipidlagret. In i cellen eller ut ur cellen. Och det beror på var det finns störst koncentration. Det är diffusion som gör det. Vattenlösliga ämnen har svårt för att passera cellmembranet. Till exempel joner. De passerade hur? De kunde passera antingen så diffunderar de genom jonkanaler. Vissa var öppna alltid och vissa öppnas och stängs vid vissa tillfällen. Eller så kan de aktivt transporteras, det vill säga att man pumpar dem. Och då kan man pumpa dem mot koncentrationsgradienten. Och sen fanns det speciella transportproteiner som transporterar vattenlösliga ämnen. Till exempel glukos. Och glukos kommer du träffa på, alltså glukostransportörer kommer du att träffa på när du läser om diabetes. Så det är viktigt att känna till. Men även aminosyror, för att aminosyror ska kunna komma in i cellen så måste de ha speciella transportproteiner. Det finns ett annat sätt också för ämnen att passera cellmembranet. Och då handlar det oftast om stora saker som är mycket, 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 mycket större än vad de här proteinerna, transportproteinerna är. Och då finns det någonting som heter endocytos. Att cellmembranet helt enkelt omsluter en stor partikel. Det kan vara en protein. Det kan också vara en vit blodkropp som till exempel käkar upp en bakterie. En bakterie är också en cell. Då omsluts hela cellmembranet av. Man omsluter, man lägger. Alltså, jag kan tänka så här. Att om detta är en bakterie. Och så detta är en vit blodkropp. Så kommer den här vita blodkroppen, vissa vita blodkroppar, de kan då sluta om hela cellmembranet om bakterien på det här sättet. Här inne, så på insidan cellen här nu, så kommer en bit av cellmembranet till att följa med in och sen snörps det av. Som du ser på bilden här, så snörps cellmembranet av och då har du fått en liten blåsa inuti cellen. Det heter en vesikel och då ligger den här bakterien här inuti cellen. Det behöver inte vara, och sen kommer cellen till att ta hand om den på ett smart sätt. Det behöver inte vara en bakterie. Det kan också vara att man kan ta in ett protein. Man kan faktiskt ta in lite vätska också. Den processen när man gör så, när man tar in saker i cellen genom att snörpa om en bit av cellmembranet, den heter endocytos. Om det är så att man tar in stora saker, som till exempel när man käkar upp en bakterie, så heter det fagocytos. Fag kommer från ätande, alltså cellätande. Tar man in lite vätska så heter det pinocytos. Men det heter endocytos när man tar in det i cellen. Och sen finns samma process fast tvärtom. Cellen har tillverkat någonting som ligger i en blåsa inuti cellen. Det kan vara till exempel det kan vara en nervcell som har tillverkat små signalsubstanser. Och sen så när det kommer en aktionspotential fram till den så ska den då transportera den här blåsan med signalsubstanser fram till cellmembranet och så ska den tömma ut det. Och vad som händer då det är att man transporterar den här blåsan är gjord av ett sånt här fosfolipidlager av samma sak som själva cellmembranet. Så då kommer blåsan fram till cellmembranet och sen sammansmälter blåsan med cellmembranet och sen töms den ut. Och så töms de här ämnena som har tillverkats in i cellen som ska tömmas ut. Eller det kunde vara en cell till exempel i bukspottkörteln som tillverkar insulin. Det är ett hormon. Och när den ska släppa ut insulin till blodet så är det i proteiner. Och då ligger det i små blåsor och så
tömmer man ut dem på det här sättet.